Ja, nu sitter jag här med Roger Pontare. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Du har ju verkligen råkat ut för det som man... Ibland tror man att läkare har svaret på precis allting. Mm. Men du drabbades av en hudsjukdom för snart 2 år sedan. Ja, nästan. I februari är det 2 år sedan. Över en natt bara. Över en natt. Jag hade gjort en ansiktsbehandling och gick och la mig och var väldigt fräsch. Ja. På morgonen, då jag skulle gå och äta frukost, så var jag totalt uppsvullen. Bara av en. Precis under ögonen eller hela ansiktet? Ja, nej, alltså ovanför ögonen var det väldigt stora påsar och så under lite större påsar. Mm. Och de där har hållit i sig, de har varit envis i snart. Och du har verkligen försökt söka hjälp? Om jag har. Vågar du ta av dig glasögonen och bara visa hur det ser ut? Ja, absolut. Och det här, jag fick känna på det, det är lite som... Man skulle tänka sig att det är vätskefyllt, men det är lite hårt. Det är inte bara vätska. Vi har ju tagit prov på hos hud i Gävle och de har skickat iväg det här för att kolla innehållet i den här påsen. Mm. Och det är absolut inget som skapar någon misstanke av allergi eller någonting. Nej. Sånt. Utan... Och har du fått någon form av behandling? Det var det kortison, det var det... Antibiotika av olika slag. Och, nej, det har inte funkat någonting. Det blir en alternativ test på olika sätt. Om man tar det halmstrå man kan få, ja. Så testar man det under lång tid. Och sen har du liksom ändå inte blivit bättre. Det blir ingen skillnad. Nej, det blir ju inte det. Och då vänder man sig kanske mer till alternativ medicin. Mm. Så vi får se. Mm. Se vad det bär och så får man testa det ett tag. Och... Kan vi se nu, det är många som tittar på det, om det är någon som känner igen och haft det här själv eller någon läkare som tittar. Ja. Så hör av er så får vi förmedla kontakten. För det är ju det här att när man har något som är ovanligt, då är det ju ofta det som man har svårt att få hjälp med. Nej, men läkarna gör ju som sagt vad de kan och så vidare. Och i slutet nu här, om man har gått till så många läkare, så börjar man känna direkt om de kan göra någonting eller inte. Och då börjar man nästan våndas för deras skull. För man vill ju de... Att de ska känna att de kan göra något. Och sitta och hoppas. Tar du på ansvar? Det blir nästan så. Ja. Alltså... Men du, vad är det för typ av... Du sa att du testat antibiotika, kortison, allergitester, sa du? Flera allergitester. Och just på alla sätt. Alltså, även på hud och sen mycket genom blodet här kolla. Och ingenting hittar man. Det finns ju inget. Och sen vanliga hälsotester bara för att kolla njurar och lever och sköldkörtel och så vidare. Och allt fungerar. Man hoppas verkligen det ska vara något fel. Va? Ja, så att, men det har det inte varit. Och det är 2 professorer som har tittat på det. Ja, ögonprofessor en och på och så sen är det en annan på hud. Men nu har ju du ett sånt där jobb där man står på scener och framför publik och sitter så här. Mm. Har det påverkats? Man påverkas av det för man vill inte visa att man vill ju visa sig stark och frisk och inte ha några åkommor. Liksom man står i offentlighetens rum och ska ju framföra någonting. Jag brukar säga, vore jag svetsare så vore det ingen som jag var förut. Då hade jag en hjälm på mig, bara satt och svetsade hela dagen. Men var du svetsare tidigare? Ja, smed och svetsare. Mm. Men nu är du inte det längre? Nej, och man vill undvika frågorna om det och så vidare. Man vill kännas frisk och möta sin publik. Har det varit så att du till och med ibland har tänkt att ingen idé att jag fortsätter? Eller har du ändå... Nej, jag har ju varit inne på att kolla om jag går och operera bort sånt där. Ja. Men de kirurger jag pratar med, de är lite osäkra på om inte det kommer tillbaka. Man måste ju söka roten till det. För det är ju ingen åldersrelaterad svullnad under, utan det kommer så där plötsligt så kan ju de inte heller förstå vad det kan komma från. Och då vågar ju de inte. De kan säga kanske, ja du får ta det på egen risk kanske möjligen. Men det är ju inte så kul heller att göra det om de är osäkra. Och så är det ju frisk i övrigt. Så det, det är ju så... Ja, vad jobbigt. För utseendet har ju betydelse. Ja, det stor tycker betydelse. Jag faktiskt. Mm. Och, är det folk som tror att du är trött eller som du var, vågar de fråga dig? För det kanske är bättre. Jo, de har väl på snart 2 år så de har ju hört talas om det här i press också. Att jag klagar på det här och så vidare. Mm.
så börjar man liksom tänka på, är det här så märkvärdigt i det stora hela? Mm. Fast svullna ögon alltså, tusen. Mm. Men det blir faktiskt ganska kännbart under så lång tid. Ja. Och sen berättade du att du är svårt när man går ner för trappor. Du ser inte riktigt. Nej, man ser ju den här svullnaden ligger i vägen. Förut hade jag lite mage, men nu har jag ingen mage heller att skilja på. Ögonen. Så är det. Nej, men det går bra. Du, din julturné här, det var ju en fantastisk kör. Det var mycket härlig kör. Ja, och drömkören. Drömkör. Ja. Och vi kan ju tala om då att de hette La Capella. Ja, det är en... Men för det är inte så att du vet alltid vilka de är, utan du Nej. Möter en ny kör i varje stad. Ja. Ja, det... Som har övat och övat tills du kommer. De har övat sen slutet på sommaren. Mm. Fram till advent. Så de är färdigrepeterade och så möts vi ett par timmar ungefär innan konsert på eftermiddagarna. Det måste vara häftigt när man är soloartist att ha en sån där härlig kör bakom sig. Ja, det härligaste är ju mötet och körerna är ju ny på varje ställe. Så det är helt nya bekantskaper man får. Alltså, och en otrolig blend på olika. Varierar hela tiden. Ja, alltså, ja. Storleken och hur de låter. Och låten blir helt... Olika beroende på kören också. Ja, och basarna är kraftigare på ett ställe. Och så är de tunnare på ett annat ställe. Då kom sopranerna och blända där och sådär. Så det... Nej, men framförallt mötet tycker jag är roligt. Och sen... Så därför blir ju, det blir inte tradigt att fara Nej. Runt under 20... Hur många platser ska det till? 22. 22 platser? Ja. 22 körer? Det blir 22 körer. Ja. Mm. De måste ju tycka det är jättekul. Det är ju sådär när man är i kör. Jag också sjunger mycket i kör. Ja. Det är roligt när man jobbar mot ett mål och det ska bli en konsert. Då vet vi det till nästa jul. Ja, då vet vi. Jag gömmer någonstans. Jag hör av mig. Men du, jag hoppas du hör av dig om du får hjälp med det här. Nu ska du prova med alternativa hälsobranschen. Ja, vi ska fara klockan 3 idag så ska jag träffa en alternativ doktor som håller på med lite kvantfysik. Man får ta, jag förstår det. Kvantfysik, det låter oerhört intressant. Hoppas att du inte gör det illa. Nej, det är det man inte vill. Ja, men framförallt hoppas att du får hjälp. Ja, visst. Ja. Det är lätt att skoja om sånt här faktiskt. För jag tycker faktiskt det är underlätt att göra det. Ja, det tror jag också. Men det är inte kul det där. Nej, kul är det inte faktiskt. Men, du, vi håller tummarna att du hittar en lösning. Och som sagt, det är någon där ute nu som hör det här och känner igen den här typen av symptom. Så hör av er. Tack så Lycka mycket. Till på turnén. Tack så mycket och god jul. Vad roligt att ni kom hit och gjorde den här härliga sången.